Digitala servicecenter Västerbotten är, så vitt jag förstår, ett treårigt projekt som syftar till att öka den digitala delaktigheten i Åsele, Lycksele, Tärnaby och Storuman. Och rent praktiskt så handlar det om att man startar sådana e-rum som är alltså konkreta platser där man kan komma efter för att få vägledning och hjälp och sånt med sina digitala funderingar. Stämmer detta? Det stämmer. Super. Hur ser det egentligen ut med det digitala utanförskapet i Västerbotten? Ja, det vi vet, det är ju att, som vi har hört tidigare idag, att det är ungefär 1,1 miljon som är utanför, digitalt utanför, enligt Svenskarna och internet. Men det man kan säga om Västerbotten, det är ju att vi jobbar med Sveriges näst största län till ytan. Så man kan ju tänka sig att, lite som Elin sa här tidigare idag för de som var här, att det här med intersektionalitet, att dela upp, alltså om man är äldre, så kanske man inte rent naturligt inte har den digitala kunskapen, den basen. Men sen om man även då bor i inlandet och kanske längre från en stad då, och där man drabbas av en urbanisering utan motstycke, så kanske man, så blir man som dubbelt bestraffad, dubbelt utanför helt enkelt. Samtidigt som man tänker att man har desto mer nytta av de där alla distanstjänsterna. Ja, precis. Faktiskt. Inte för att låta krass, eller det här kommer att låta krass, förlåt. Men mycket av det här handlar ju om ålder. Man skulle inte bara kunna vänta ut problemet. Ja, det finns ju de som menar det såklart. Ja. Men det man kan säga om, det här är ju ett lärande som vi hela tiden måste underhålla. Och jag menar, förut då kanske man lärde sig att slå in telefonkatalog, skriva på skrivmaskin. Med ganska statiska kunskaper på något sätt. Men idag är det ju ändå mycket snabbare och det gäller att ha en bra bas. Bra. Berätta lite om er verksamhet. Tack. Ja, tack. Nu vet jag inte vilken ska jag använda den här kanske. Ser lite bättre ut. Det var som någon sa igår att det ser lite ut som man står nedanför en julkalender. När man står här i liksom luckorna. Digitala servicecenter är då ett treårigt projekt som finansieras av de här fantastiska aktörerna högst uppe här. Jag jobbar för Länsbiblioteket i Västerbotten som är en del av Region Västerbotten. Det man kan säga om det här projektet är att det i grunden kommer från en statlig offentlig utredning som kom 2015 där man konstaterade att vi behöver det digitala utanförskapet är verkligt. Det är så stort. Vi behöver ta till åtgärder för att göra någonting åt det här. Och egentligen skulle behöva etableras platser dit folk kan få komma och få hjälp eftersom det här med att bara leva idag, bara liksom föra sig i samhället då, idag, så behöver du en digital bas, en digital kunskap. Och då ville Länsbiblioteket i Västerbotten sa ja, vi vill göra det här. Vi vill liksom försöka satsa på det här projektet. Och vi hade även då Storumans kommun som sa att om det här blir av så vill vi vara med på det här tåget. Så då 2016 så fick man beviljat att man kunde börja jobba med det här 2017. Och där vi är nu, vi är ju någonstans i halvvägs i projektet nu. Fram tills nu så har det handlat mycket om att etablera de här fysiska centren som en väldigt liksom, konkret del i projektet såklart. Och anställa personer som jobbar i de här centren. Och liksom etablera, informera om det. Men nu är vi också i en fas där vi måste tänka framåt. För vi vill såklart att det här ska bli mer permanent och kunna finnas kvar på något sätt i de här kommunerna och kanske också utvecklas ännu mer. Och vi har ju Digidel-pengarna som har gått ut här att det är kommuner som kommer starta såklart över hela landet. Så det här är någonting som kommer att komma. Det kommer liksom, vi kommer se den här typen av hjälpcenter, eller vad man ska kalla det, servicecenter, mer och mer. Så vi står någonstans där vi vill förankra det här mer politiskt och mellan aktörer, dels inom Västerbottensregionen, men även nationellt, som vi gör nu då. Och utvärdera det här projektet för att göra det så bra som möjligt. Syftet då, som jag sa tidigare, ett center i de här fyra orterna, Storuman, Tärnaby, Åsele, Lycksele. Men även då, om man ska dela upp det här projektet i två delar, även det här att jobba med kunskapen om digitalt utanförskap. Skapa sig förståelse, skapa en kunskapsbank, vara med i Digidel-nätverket för att liksom
backa upp det här så att vi kan ta upp det till politik, så att vi kan få en grund för det, att liksom få legitimitet att fortsätta med det här helt enkelt. Men så jobbar vi även med uppsökande verksamhet inom e-rummen på olika sätt. Och även liksom målinriktade insatser, målgruppsinriktade. Och här, det här är saker som ni säkert redan vet, och det är också saker som har upprepats här idag, så jag ska inte gå in på det jättemycket, men vi har ju de här siffrorna då, som sagt var cirka 1,5, 1,1 miljon som anses vara digitalt utanför. Utvecklingen går fort. Det är en sån här sak som alla säger, och den digitala utvecklingen går så fort, det går så fort, och det är klart det gör det, men jag som har en viss digital förkunskap, en kompetens, för mig är det ju såklart lättare att hänga med när e-tjänsterna utvecklas, när apparna blir mer avancerade och så vidare, än för någon som inte har det. Så det är väl en sanning med modifikation kanske då. Vem går det fortast för? För mig kanske inte går lika fort då. Men det är klart så att det finns ett högre kunskapskrav på individen idag än vad det har gjort förut. Och som jag sa tidigare, om jag förut kunde skriva på skrivmaskin så kanske jag måste kunna mer idag. Jag kanske måste kunna hantera en dator. Jag kanske måste kunna hantera bank-ID. Det är ett större kunskapskrav på individen. Och sen som jag sa också tidigare, att urbaniseringen sker och därmed flyttar också tjänster ut. Fysiska platserna flyttar ut och blir en dubbel problematik. Och så kanske särskilt för inlandet. Och här är bara en bild. Vi är ju i Stockholm nu. Fjolträsk. Se mina kollegor liksom skriva på sig. Nej, men det här är bara för att liksom illustrera här vilka avstånd vi jobbar med som region Västerbotten, eller Västerbottens länet. Vi har ju ett e-rum i Tärnaby till exempel där borta. Benny heter han som jobbar där. Och jag bor i Umeå. Om jag ska åka till honom eller han ska åka till mig så är det ju 40 mil. Och vi korsar hela Sverige på bredden. Det är ganska, alltså det är avstånd på ett helt annat sätt. Jag tänkte bara för att illustrera liksom hur det ser ut. Och sen det här är bara det här gör vi ju kontinuerligt. Vi samlar in data hela tiden om vilka som kommer. Men alltså hur många som kommer, vad de har för typ av frågor. Män, kvinnor, lite så här åldrar och så. För oss själva, men också för att kunna ha underlag såklart i slutet av det här projektet. Och då är det ju övervägande är det ju kvinnor som kommer då. Under den här perioden som var 3 månader som jag har registrerat här då, så var det ju nästan 400 besök under den här perioden på alla då gemensamt när man slår ihop de här 4 centrarna. 183 registrerade återkommande besökare, 215 nya besökare. Och här är en liten siffra. Det är ganska breda åldersspann här, men ni får en känsla ungefär att det är såklart äldre. Men vi har även en tårtbit där 16-45 år som också är ganska stor på de här 3 månaderna. Men då kan man komma ihåg att det är ofta det där ganska stora spannet som nyanlända ligger också i kommunerna. Och det är såklart också någonting vi arbetar med i projektet, hur man når nyanlända eller personer som inte har svenska som första språk och så. Men sen då, varför bibliotek? Ja, men jag kanske preaching to the choir här, men vi har ju paragraf 2 och 7 här. Biblioteket ska verka för demokratiska samhällsutveckling genom bland annat kunskapsförmedling och fri åsiktsbildning. Man ska öka kunskapen om hur informationsteknik kan användas för kunskapsinhämtning, lärande och delaktighet i kulturlivet. Så det finns ett tydligt fokus. Och det här med demokrati, och det här har Elin, hon la jättemycket tyngd på det här idag. Och det var jättebra, för jag känner att jag verkligen är med henne i detta. Alltså det här är digitalt utanförskap, det är ett demokratiskt problem. Och det är någonting vi måste lösa med demokratiska medel. Och därför är biblioteken en väldigt bra plats. För att det finns ingen institution i världen, höll jag på att säga, som jobbar så hårt med just demokrati som biblioteken. Men sen så kan man ju såklart inte lösa allt själv som bibliotek.
Och sen, jag ska säga också, de här platserna så har man, finns det möjlighet att, att samverka inom de här små kommunerna också. Alltså det, banken kanske kommer till er rum och pratar om bank-ID någon dag. Kanske någon lokal affär som kommer och berättar hur kan du handla på internet? Hur kan du handla på ICA på internet till exempel? Så det finns ju samverkan inom kommunerna också. Sen är jag lite inne på det här med lärande just nu då, för att liksom bara se det här framåt. Hur kommer vi framåt? Är ett resultat bara att räkna huvuden? Hur många som kom på den där språkcaféet, digitala språkcaféet den där torsdagen? Eller kan vi titta på ett mer långsiktigt lärande? Vad är ett bra resultat? Och jag säger inte att vi någonstans är i de här, jobbar liksom så bra vi kan i det här, men att liksom se bortom de här enskilda punktinsatserna, utan också titta verkligen på, ja men, vad är ett bra resultat? Hur kan vi säkerställa? Är det bra att folk kommer tillbaka gång på gång? Eller är det bra att folk kommer tillbaka med en ny fråga om någonting annat? Till exempel, vad är ett lärande? Men sen också motverka de här stuprören. På Region Västerbotten som jobbar vi med digitalisering. Det gör man ju inom regioner på olika sätt. Att där sitter någon och jobbar med bredband, där sitter någon och jobbar med någon annan infrastruktur. Eller, men att man liksom möts i det här arbetet och helt enkelt, ja, men ser att man jobbar mot samma sak egentligen. För om, vi kan ha hur mycket bredband som helst, men om det är, ingen, om det är folk som inte kan använda det, så är det ett problem. Men sen också att bara utvärdera projektet. Dels så utvärderar vi det själva hela tiden, kontinuerligt genom dialog med varandra och så. Men också av en extern utvärderare som ska utvärdera oss. Ja, och det här är bara en liten siffra på besök. Hur det såg ut de där 3 månaderna som jag kollade då. Sen så vill jag bara visa det här, som en, jag vet att ni är lite mosiga i huvudet nu efter den här långa konferensen. Nej, ingen lång konferens, den här fantastiska konferensen. Det här är ett citat som jag fick till mig från Johannes i Storuman som jobbar där förra veckan, från en äldre kvinna som kom till honom. Jag har gjort det. Jag har betalat en räkning själv med telefonen. Jag var så stolt att jag skickade ett meddelande till min son. Det är din förtjänst. Och det är liksom det här vi vill åt. Det är det här att människor kan få känna att de lär sig någonting. Att de gör framsteg. Att det liksom ligger i deras händer. Det är många som pratar om att de har barnbarn och så som har hjälpt dem. De kanske inte har haft tålamod riktigt, men jag hjälper dem och så. Men ja, det var min presentation. Tack så väldigt.